Hello, queens and kings of Los Interwebos. Hedlund här från oneman20voices.com. Jag är röstakrobat, föreläsare och kreativ entreprenör. Då har du följt mig ett tag i sociala medier och på YouTube och sådär, så vet du att den vanligaste situationen du finner mig i på nätet, det är när jag står i studion. Men den senaste tiden har min Youtube-kanal vuxit och spretar ut åt lite alla olika håll. Och det här är det du hittar när du följer mig på Youtube. Jag kan bygga ett rymdskepp! Du, får jag låna en av truckarna? Jag behöver lasta av lite saker på blåsvädersjö. Det bästa med dig är när du blir upphetsad och exalterad över saker. Du har aldrig hört mig upphetsad. Jag har hört hur du kan, jag kan tänka mig hur det låter när du är upphetsad.